Tja allihopa! Nu ska vi se, är vi i fokus? Tja allihopa! I gårdagens avsnitt så nådde vi 1000 subscribers. Tack så jättemycket! Vi tog även och filmade uppe på taket i Skrapenhuset, den här restaurangen, och fångade lite vad som hände lite senare på kvällarna. Och det funkade bra, det var mörkt men vi fick till det, vi fick bra vibe. I dagens avsnitt har vi en ny utmaning. Vår kund vill fånga en ganska komplicerad process och komprimera det till en ganska kort film på 1 minut. Och här gäller det att tänka till. Jag tog och googlade runt, kollade lite på YouTube, hittade Peter McKinnon. Och Peter McKinnon presenterade en idé som är tagen från en filmregissör som heter Edgar Wright. Och han kör liksom långa processer som man klipper ihop i små klipp som får det här att liksom gå ihop på 10 sekunder, 15 sekunder istället för att det skulle vara långt och utdraget. Så det här är någonting vi ska testa idag. Innan vi går vidare, ni kanske undrar, vad gör vi här ute i skogen? Det är så här att 500 meter från var jag bor så finns det den här sjön som heter Rudansjön. Och då tar jag liksom och tar en varv, njuter av utsikten, mentalt laddar om och känns skönt. Vi är på väg att hitta en plats där jag ska lyfta drönaren och där man kan liksom fånga hela den här processbiten. Under tiden så vill jag också berätta för er som är helt nya här. Det här är en YouTube-kanal som berättar om en filmskapare som lär sig och liksom tar på sig utmaningen. Ni får följa med mig behind the scenes på olika filmprojekt och allt som har med det att göra. Även liksom livssituationer som är med familj, liksom business, hur får man nya projekt, hur lär vi oss nya filmteknik och sånt. Så, men gillar du att filma, gillar du videocontent, men då är det här kanalen för dig. Sådär, perfekt. Här kör vi. Sådär. Jag vet inte hur det vart. Ni vet. Kommentera gärna, säg vad ni tycker. Jag kan tänka mig att det inte liksom sådär supersnyggt som de här proffsen gör det. Men det med allt. Man måste öva, man måste träna. Och liksom får jag till det till slut så tror jag det kommer vara en superbra grej för min kund. Hur som helst, ska hämta min yngsta dotter från förskolan. Vi ses i nästa avsnitt. Ciao!